Håll on fire, Mike! Tjena, tjena! Välkommen till Fire Mike Testa! Jag tänkte testa till sån här. I den sötsak. Det är någon godisaktigt eller vad är det? Vi är från Japan. Med stärkelserap, sötad, kondenserad mjölk, socker och jordgubbsylt. Ska någon färsk grädde i den också så att det vet katten hur det ser ut här. Men vi får öppna och kolla läget. Se vad det är för någonting. Jag vet inte ens om det ligger i lådor, alltså om man ska äta eller någonting. Så vi får kolla. Vad är det här? Det doftar jag för yoghurt. Jaha. Det är små kol och liknande sånt. Så ser de ut. Små rosa. Behaglig yoghurtsmak än så länge. Jag skulle suga på den, inte bita den direkt. Den är rätt mjuk. Jag tar och bitar och ser vad som underbar. God yoghurtsylt. Jag har en till. Bitat fram. Här sylt in det. Riktigt goda. De här gillar jag. De är inga problem att få 10 av 10. Inköpta på pongmarket.se. Jag vet inte vad de kostade. Jag ser lite snabbt och enkelt. De kostar så mycket som 15 kronor för en sån påse. Så det är helt okej. Har du nu riktigt gott. Så ses i nästa video. Och glöm inte att följa min kanal. Ha det gott. Tjingeling.